Så då tänker jag hälsa Mattias Larsson från Atea välkommen. Tackar. Ja, Mattias, du har ju träffat många huvudmän hittills. Ja, men bra, jag kände igen några namn här i Ja, deltagarlistan också. Så att, men vad bra. Vad är din bild av vilket stöd och hjälp man har störst behov av? till att börja med så har jag märkt att i princip alla har ju behov av hjälp med någonting. Det här är ju en resa som innehåller många många krön som man klättrar upp på. Det är svårt att se vad som finns bakom nästa krön. Så att de allra flesta har kört fast någonstans, antingen tidigt i processen eller ganska sent. Och det är väldigt svårt också att veta i förväg vad kommer jag behöva hjälp med när jag har tagit mig hit och ska ta mig vidare. Så att, känner man att man har kört fast någonstans kan man inte känna dåligt samvete för det, för det har i princip alla gjort på något ställe. Utan det som är skillnaden, det är ju i vilken omfattning som man får hjälp av sin egen organisation eller har tagit hjälp av någon annan för att lösa ut de här sakerna. Att sitta och känna sig ensam i det här ska man försöka undvika så mycket som möjligt, för hjälp finns att få. Det är ganska mycket som ska göras under kort tid nu. Jag ska ju prata ganska mycket om tekniken och de tekniska förutsättningarna idag, men jag tänkte ändå börja med vad det handlar om egentligen. Vad är det vi vill åstadkomma? För det som det handlar om i slutändan, det är ju att eleverna ska få samma förutsättningar att kunna visa sina ämneskunskaper vid ett nationellt prov. Och nu blir det digitalt här från 2024. Först för årskurs 6 som är ett valfritt bedömningsstöd. Och sen är det gymnasiet då som kör på hösten. Det ska inte vara slumpen som avgör om man har hamnat i rätt klass eller rätt skola, där man antingen har en lärare som ger väldigt bra hjälp och förmedlar trygghet i klassrummet, eller där man känner sig utelämnad och mest håller på att strula med tekniken. Utan det är viktigt att det arbete som man drar igång, att det finns ett elevperspektiv. Så där kommer vi naturligt in på personer som rektorerna, lärarna givetvis som är närmast eleverna, men rektorerna som ger förutsättningar och skolchefer som ser till att det ser likvärdigt ut mellan skolorna också, så att rektorerna jobbar på samma sätt. De har en väldigt viktig roll i det här. Mycket ska göras på kort tid. Ni kanske redan blev uppstressade över UHR och Beda som säger att nu ska vi in i Skolfederationen, och så kom det en liten plan B också där, att man kan ju gå in via EduID och så vidare. Men som ni märker nu så händer det grejer. Jag skulle vilja säga så här, att om ni ska ligga i fas, om ni ska känna så här långt borde jag ha kommit vid det här laget för att ha tid över att hinna, då borde ni vid det här laget ha en styrgrupp på plats med en skolchef och en IT-chef. Ni bör ha ett projekt igång om ni är några klasser med en projektledare och ha arbetet strukturerat och känna att ni får framfart på något sätt. Då ligger ni ganska bra i fas. Ni bör också ha en uppfattning om vad är det ni behöver komplettera med i er tekniska miljö för att det här ska funka. Där någonstans. För att ni kommer att behöva en skarp teknisk miljö redan i januari när Skolverket tar igång sina webbutbildningar. Då förutsätter de att ni genomför dem i er tekniska miljö som är då ansluten till provplattformen på deras sida. Så att det är där någonstans ni bör befinna er just nu. Gör ni inte det, då är det dags att spotta i nävarna och engagera personer i skolan på rätt nivå. Jag tänkte att vi ska ta oss igenom de här olika blåa rutorna med en röd ram som ni ser, för att ge en bild av hur pusslet ser ut. För det är ett pussel. Det är många som är inblandade i den här resan och hjälper till med sina olika delar. Det är inte alltid lätt att veta vad är det som hör till vad för någonting. Vad är det vi ska åstadkomma med den här tekniska miljön? Så jag tänkte vi tar det lite grann steg för steg här. Om ni ser på den här bilden, jag kallar det för den blå bilden. Jag har inget bättre namn på den, men det kallas för den blå bilden. Jag kan säga lite anekdotiskt, jag har visat den här för väldigt många nu. Det är säkert över 100 kommuner som har sett den och friskolor också på det hela. Och det var någon deltagare som sa vid något tillfälle att
Jag har aldrig sett så mycket elände samlat på en och samma bild någon gång. Herregud, är allt det här som ska på plats? Ja, det är ganska mycket, men vi tar det lite steg för steg. Vi börjar längst upp, som ni ser. Skolfederationen finns i mitten och det är en förutsättning för att hela det här pusslet ska funka. Och anledningen är historiskt. Jag har en bakgrund på Skolverket. Innan jag började som konsult på Atea så var jag CIO på Skolverket och drog igång det här projektet en gång i tiden, 2016-17, med förstudie och diskussioner med Utbildningsdepartementet och så vidare. Så jag har varit med ända sedan början då och utmaningarna som vi satt med när vi försökte se över olika lösningar hur vi skulle göra, det var det här med inloggning. Vi fastnade redan där efter att vi hade upphandlat en provplattform egentligen innan dess. Utbildningsdepartementet, de frågade lite grann, men hur svårt kan det vara? Och vi sa, det har sina utmaningar. Och det beror på ett antal saker, men det viktigaste det är att det saknas nationella register över elever och lärare. Vi börjar där. Så att vi vet ju inte om en person som loggar in verkligen finns på riktigt eller om den är elev eller lärare eller vilken klass eller skola som den går i. Vi har inte den informationen nationellt samlat i Sverige och Skolverket har inte heller det. Och visar inte heller att det finns en möjlighet att sätta upp sådana nationella register för de kommer att bli inaktuella på en gång. En elev kan ju byta skola från fredag till måndag i princip och så sitter vi med gamla uppgifter. Okej, så vad gör vi då? Så vi funderade på saken och kom fram till att man loggar inte in i provplattformen. Det är det som är lösningen. Och det tyckte de lät lite märkligt, men man måste väl logga in i provplattformen. Nej, sa vi, har kommit fram till att det inte är det bästa sättet att göra det på, utan det bästa sättet att göra det på, det är att alla elever och skolpersonal som ska in i provplattformen loggar in i sin egen tekniska miljö hos sig och identifierar sig där med den teknik som finns på plats. Sen berättar de för oss vem det är som har loggat in. Så tar vi och hanterar det. Och för att vi ska kunna lita på den informationen, det är där lite grann som man behöver en mekanism så att alla kommuner och friskolor i Sverige kan lita på Skolverket och Skolverket kan lita på alla kommuner och friskolor där ute åt andra hållet också. En dubbelriktad tillit. Och det är där federation kommer in, för det är den som har den rollen att bygga den tilliten mellan varandra. Så att när vi har organisatorisk tillit mellan de här två, då kan Skolverket lita på att en inloggad person i kommunen verkligen är den personen den är. Eller de behöver inte utföra ytterligare kontroller. De litar på att Nisse Nilsson i klass 6A i Tierp är verkligen den personen för att det har den kommunen berättat för dem. Så att det är det som inloggningen handlar om ganska mycket. För att kunna hantera det här behövs det ju programvaror och tjänster. Men till att börja med så måste man ju vara medlem i Skolfederationen. För det är genom det medlemskapet som den här tilliten kan uppnå. Så tar man och lägger in information om organisationen och man skriver ju på avtal där man försäkrar saker och ting också. Och grejen är ju den också att ju fler som ansluter till den här federationen, desto mer organisationer är det som kan lita på varandra och på ett relativt enkelt sätt utbyta information, oavsett om det är identiteter, men det kan ju vara andra saker också som man utbyter information om inom den här federationen. Så det är en komponent i det här. Vi måste sätta upp den federerade inloggningen med programvaror och tjänster och både för elever och lärare. Men den andra delen som också behöver sättas upp, det är den som handlar om provisionering. Jag tänkte vi väntar lite grann med den. Ska vi klicka fram lite där också till nästa så kan vi se vad som döljer sig bakom de här blåa då. Ja, kör fram ett steg bara. Sådär. Och ni ser, det är ganska många grejer som ska finnas på plats. De här mörkblå är ju sånt som ni behöver se till att det finns. Medan det vita är det som Skolverket och Skolfederationen tillhandahåller. Och som ni märker att hela arbetsuppgiften ligger i ert knä här, att få det här att funka. Skolverket känner sig ganska nöjda nu när de har levererat provplattformen i början på nästa år. Och Skolfederationen har en federation på plats. Resten av jobbet är ert. Ni behöver en IDP. Och det är den här programvaran som behövs för att kunna kommunicera över federationen. Den är åtkomst till era användarregister så att den vet ju vilken person som är en riktig person hos er. Och det vi diskuterade också inledningsvis, det är ju hur vi hanterar att det är elevers data som ska skickas kors och tvärs här över hela Sverige
när det är dags för nationella prov, hur gör vi med det? Och enligt GDPR så är ju information om barn särskilt skyddsvärd, så att man ska göra allt som står i ens makt för att minimera data som skickas och lagras och tillhandahålls och bearbetas. När det gäller inloggningen kom vi fram till att det är ju dumt då att använda personnummer för att identifiera personer. Det ska vi undvika allt vi kan, eller allt som egentligen kan användas för att i klartext kunna lista ut vem det är som informationen avser. Så att vi vände oss till de standarder som finns. SS 12000 var en standard som var på god väg framåt. Skolverket gick in i det arbetet ganska hårt. Och i den standarden så finns ett attribut som heter EPPM som ska vara en identifierare när man kommunicerar mellan varandra inom skolsektorn när man gör det digitalt. EPPM den är alltså en nyckel för att kunna berätta vem det är som har loggat in i er miljö. Och den ska ju göras på ett sådant sätt också att man inte kan lista ut vem personerna är bakom. Så att det finns ju numera ganska bra rekommendationer på hur man genererar det här EPPN-et. Men alla som ska in i provplattformen och komma in den vägen via federationen, de behöver ett EPPN. Och det kanske ni har känt till. IDPN är den som skickar den uppgiften efter att inloggningen har lyckats. Det som IDPN också gör det är att den hanterar inloggning för skolpersonal. Och där har ju Skolverket sagt att vi behöver ha en högre skyddsnivå för de personerna eftersom de kommer ju åt uppgifter om barn i provplattformen. Så där är det e-legitimation som gäller. Och det ska vara en godkänd e-legitimation på DIGG har de också sagt. Och det kommer att utföras en del kontroller också att det är på det sättet. Men vi får se var det landar i någonstans. Så att du behöver en IDP som kan hantera e-legitimation och så behöver du e-legitimationen i sig. Och jag kan väl säga så här att om ni har funderingar över hur det här med IDP ska sättas upp, om ni har en IDP som klarar av de saker som efterfrågas, att skicka till PPN eller hantera inloggning med e-legitimation, då kommer ni att behöva hjälp. Och förmodligen kan det handla om att ni behöver konsulthjälp eller att ni behöver avropa en IDP och e-legitimationslösning om ni inte har en sån eller om ni vill ha en som är bättre. Är ni en kommun så kan ni avropa det från Addas ramavtal som heter programvaror och molntjänster 2019 där den finns en sån möjlighet. Så det har ni möjlighet att kika på också. Det finns även andra vägar via DIGG till exempel så kan man avropa e-legitimation. Och de som är kända som ni kanske talas om det är ju BankID och det är Freja, EID Plus och Freja OrgID. Jag har pratat med de här och det, framförallt är det Freja som säger att just nu är det en väldigt stor efterfrågan på Freja organisationssida. Det är många kommuner som vill ta sig till den vägen och ta sig dit. Och det är väl för att det är väl den enda förutom ett SITS-kort som är en riktig e-tjänstelegitimation. När man använder BankID och annat som är privata så blir det ju en arbetsgivarfråga ganska mycket. Hur ska vi förhålla oss till personnummer i tjänsten? Hur ska vi förhålla oss till det här med banksekretessen och annat? Hur ska vi informera och godkänna eller sådana saker? Så att väljer man en e-legitimation som inte är en riktig e-tjänstelegitimation, då behöver det regleras mellan arbetsgivare och arbetstagare. Så att redan tidigt i processen när det gäller e-legitimation så bör ni ha kontakt med HR. Och det är bara som en HR-fråga tycker jag, om den ska går bra. Annars är det rätt komplicerat att sätta upp det här när man väl har bestämt sig och har grejerna på plats. Det tar inte så lång tid att registrera sig i Skolfederationen och sätta upp de här sakerna på plats. Utan det svåra är att bestämma sig, det svåra är att veta lite grann hur ska vi välja runt omkring de här sakerna. Vi kanske fortsätter med BankID, men då måste vi reglera det. Vi kanske ska hoppa på Freja organisationssida, ja men då måste vi kanske avropa det som tjänst. Så där finns det en del saker att reda ut. Det är mycket beslut och det är tekniska beslut. Så ni behöver en ordnad formell beslutsprocess för tekniska beslut. Det ni också kommer att stöta på det är skyddade personuppgifter och ni hanterar det. Och det är ju olika svårt. Freja organisationssida har en färdig lösning för det och
BankID, där blir det lite knepigare. Det går att skydda väldigt mycket uppgifter i BankID, men inte personnumret just. Så där finns det en del överväganden som ni behöver arbeta med. Förhoppningsvis har ni ett sätt att hantera skyddade personuppgifter i er organisation. Och då kan jag säga så här mycket, att använd den så långt det går i så fall. För att Skolverket kommer inte att utföra kontroller på individnivå, utan de tar ju glatt emot det som ni skickar till dem, för de litar redan på er. Eftersom båda ingår i Skolfederationen så kan de göra det. Om vi tittar på nästa del då, provisionering. De här två grejerna hänger ihop, men det är olika flöden. Vi har tittat på inloggning, alltså hur man vet vem som vill använda provtjänsten. Men sen behöver Skolverket också veta vilken person är det, vilken klass går den i, vad heter den och så vidare. Och Skolverket har ju inte de uppgifterna, de vet ju inte hur ni har organiserat er skola eller vilken elev som går i vilken klass, vem som är lärare och så vidare. Utan den informationen behöver ni föra över till Skolverket. Och den mekanismen heter provisionering. Provisionering innebär då kort och gott att man överför information från er till Skolverket om just elever, organisation och skolpersonal, plus lite andra saker också. Även här så är det mycket som är reglerat via nationella standarder, SS 12000. Och det är rent praktiska skäl. Det är väldigt svårt att ta emot information i olika format från 1100 huvudmän i Sverige. Utan där behöver man enas om ett sätt, ett format att göra det på. Det där nationella standarder blir så viktiga för att få det här att funka. GDPR är också viktigt i det här, som jag nämnde tidigare. Det är information om elever, barn alltså, som ska skickas över internet till en annan mottagare. Och då är ju GDPR väldigt tydlig med vad det är som gäller. Det är särskilt skyddsvärd information och allting som sätts upp ska man verkligen noga analysera och hantera på ett säkert sätt. Och absolut inte skicka mer information än vad nöden kräver eller vad själva behovet, hur behovet ser ut för stunden. När man skickar över data till Skolverket på det här sättet också kan det vara bra att känna till att då blir det en inkommen handling på Skolverket. Även om det är ni som har all kunskap om innehållet och ansvar för både personal och elever. När ni har provisionerat det till Skolverket blir det Skolverkets egendom. Det är de som har fullt ansvar och äger den. Så att när ni har provisionerat och sedan i steg två vill gå in och titta på den informationen eller förändra den, då måste ni ha tillåtelse från Skolverket att kunna göra det. Och det är där det kommer in saker som personuppgiftsbiträdesavtal och annat. En reglering som Skolverket kommer att gå ut med här nu under hösten, vad jag förstår. Att reglera upp det där. Så att ni behöver alltså tillåtelse för att komma åt era egna data. Det kan kännas lite märkligt, men det är så det fungerar i det här. Ska vi kolla lite grann vad som finns under den där blåa då? Ni har ju då ett annat register när ni hanterar provisioneringen. Vi pratade ju om användarregistret där, era kataloger som ni kanske har i Microsoft eller Google när ni är för inloggning. Men nu pratar vi om andra data. Det som finns i elev- och personalregister som kan komma från TETO eller IST eller någon annan som har den typen av tjänster. Det är där som er skolplattform förmodligen arbetar runt omkring. Och förmodligen så har ni fördelat ut registeransvaret till skolorna där det sitter en skoladministratör och ser till att det är rätt uppgifter i de här registren. Att Nisse Nilsson går i klass 6A och ingenting annat. Och det kanske finns andra uppgifter också som ni registrerar där. Eller också kanske ni har flera datakällor om man tittar på olika skolformer, grundskola, gymnasieskola, vux och så vidare. Eller kanske andra saker som finns i andra register. Och det är det som blir ett informationsmässigt pussel här nu. Att var finns uppgifterna som vi ska skicka till Skolverket så att de sitter med rätt saker? Skolverket har ju publicerat det här i, om vi tittar lite grann åt höger så ser ni att det står någonting långt ner till höger som heter provisioneringsattribut. Det är en PDF-fil, de har det också som en Excel. Som är en lista med de data som de behöver och hur den är organiserad. Och det är alltså personuppgifter om elever och lärare. Det är elevgrupper, det är tjänstgöringar, det är en hel del saker. Det är ett tiotal olika områden som dessutom har en relation till varandra. Så att det är en informationsmodell som efterfrågas. Den vill Skolverket ha. Och då gäller det då att se var finns den informationen. Hur fyller vi den här informationsmodellen med rätt data? Det är väl det ena. Och det andra är
Vi måste ju översätta den till den här standarden som jag nämnde för en stund sedan. SS12000 måste vi översätta de här data till. Och sen måste vi också kunna skicka dem till Skolverket. Och även den överföringen sker ju i federationsmässigt, även här Skolfederationen. Men det är en annan komponent i Skolfederationen och det är viktigt att komma ihåg. Själva identifieringsdelen är ju en uppsättning federationstjänster och provisionering är en annan. Men ungefär samma mekanismer. Organisationerna ska kunna lita på varandra och då har vi då ett användarregister för just provisionering som man behöver konfigurera upp. Det jag brukar rekommendera här, det är väl att istället för att ni gör allt det här själva så tar ni hjälp av en tjänsteleverantör. För här är det många saker som behöver falla på plats och det är många komponenter. Och jag tror att ni, ärligt talat, inte vill fördjupa er för mycket i det här. Ni vill ägna er åt det skolan behöver. Provisionering i sig tror jag att ni vill köpa som tjänst. Och lyckligtvis så finns det olika varianter där. Men ni behöver välja väg, ni behöver välja en strategi och det är det som ni står inför om ni inte redan har gjort det. Och jag har väl sett tre tydliga strategier som man kan välja mellan när man jobbar med provisionering just. Strategi nummer ett det är att man säger att men vi har ju redan en leverantör av elev- och personalregister. Det kan vara Tieto eller IST eller någon annan. Vi vill att de bygger en provisioneringsmodul åt oss. Vi har alla data där redan, de får lösa det här åt oss. Och jag vet att många har varit i kontakt med sina leverantörer. Tyvärr är det så att de inte riktigt har gett tydliga besked om vad som kan levereras när. Och nu när tiden börjar ta slut är det en del som börjar bli oroliga över det. Men det är en strategi. Vi kör all in på den leverantör som vi redan har. Det finns andra som säger att när vi söker på annat ställe och det kan bero på att vi står inför en ny upphandling av ett sånt där system och eller vi vill ha lite frihet. Vi ser att provisioneringen är en separat del ifrån det vi gör i övrigt i skolan. Så vi vill köpa det som en tjänst. Vi vill ha en provisioneringstjänst. Och den möjligheten finns också att göra. Jag har sett några exempel på det från exempelvis Eventful eller från Unicum eller från, det finns några stycken att välja på där man har en separat tjänst som hanterar precis just det här. Tredje varianten det är att man vänder sig till sambruk om man är medlem där och så tar man och laddar ner programvaran Egil-klienten som de har och att man installerar den i sin miljö och sätter upp det själv så att det fungerar. Men det är också en variant på strategi nummer två. Vilken strategi som är bäst det kan jag inte svara på. Det ser väldigt olika ut vad man har för förutsättningar att välja det här. Men man behöver göra en kravspec. Vad är det man vill få ut av den här tjänsten? Det är kanske det som är det viktiga. Och det är några saker som behöver ingå i den här kravspecen. Det ena är givetvis det uppenbara. Man ska komma åt alla data som krävs för att provisionera på ett korrekt sätt till Skolverket. Utifrån Skolverkets kravspecifikation eller informationsmodell. Men det som man också bör få med, och det här tycker jag är viktigt att ni tänker efter hur ni ska bära er åt. Det behöver finnas en inbyggd urvalsmotor i den här tjänsten. Och varför måste det finnas en urvalsmotor? Jo, det beror på två anledningar. Den ena är att ni förmodligen kommer att nu eller i framtiden behöver provisionera till olika tjänster. Digitala och nationella prov och provplattformen är en tjänst. Det kommer flera tjänster som kommer att säga att de vill att ni provisionerar till dem. Ungefär enligt samma mekanismer. Den andra anledningen det är att vi hanterar personuppgifter om barn. Och som jag nämnde tidigare, vi ska inte skicka mer data än vad vi behöver. I det här fallet innebär det att vi bara ska skicka data som hör till ett provtillfälle åt gången. Skickar man alla data som man har om allting, då bryter man mot GDPR tyvärr. För att man behöver inte information om elever i årskurs 1. De kommer inte att utföra digitala nationella prov. Inte i år i alla fall. Och i gymnasiet så ska man inte heller provisionera de som inte läser ämnet som man har nationella prov i heller. Så att man måste göra ett urval baserat på både skolform, årskurs och ämne. Och det behöver finnas i provisioneringstjänsten som man har. Man kan tycka, varför tar inte Skolverket att ha de filtren, de urvalen och så vidare.
Men det finns inte inbyggt i Skolverkets API-er. Det finns inte inbyggt någonstans på Skolverket, utan de har lagt hela det ansvaret i ert knä att lösa. Sen finns det en del juridik runt omkring det där som man kan fundera på då. Om man provisionerar för mycket och det blir en inkommen handling, vem ska förhindra, upptäcka och åtgärda det då? Och där är inte Skolverket klar med den juridiska utredningen. Det finns olika API-er också som ni ser. En variant, den som är i mitten, User Provisioning Gateway, som bygger på att ni skickar data till Skolverket. Ganska straightforward. Ni bestämmer vad och när. Den övre User Management API innebär att ni skickar en signal till Skolverket. Skolverket tar sedan och hämtar data. Vilka data kommer de då att hämta? Ja, de kommer hämta alla data som den kan lägga händerna på. Allt som ni har gjort tillgängligt. Och vem är det då som ansvarar för att rätt saker skickas? Ja, det är fortfarande ni som ansvarar för det, säger Skolverket tills vidare. Men jag är lite tveksam till den varianten som heter pull. Alltså där de Skolverket hämtar data. Vad händer om de hämtar för mycket? Vem har begått ett fel? Är det dataintrång som har hänt? Vad är det för någonting som har skett där? Min rekommendation till Sida, använd push till push-varianten till juridiken är klarlagd vad det är som gäller egentligen. Men hur den landar, ni behöver redan nu, tror jag, ställa för att det är ni som får hela ansvaret att göra ett korrekt urval och göra det tillgängligt eller skicka till Skolverket. Jag ser ingen annan lösning på det där. Så bygg in det redan nu, kravställ redan nu att det går att göra sådana urval. Det är inte alla som klarar det, men det är nödvändigt. Det är en del som har frågat, ja, men det här med tredje varianten, filinläsning med Excel-fil, är det något för mig? Ja, om du är en liten huvudman med en klass, alltså 25-30 elever är den varianten framtagen för, inte fler. Och det där är ju en grej som vi blev tvingade att ta fram också. Vi vill ju inte ha den egentligen på Skolverket. Vi vill ju bara ha de här API-erna, men vi tvingades ta fram den. Så att den kommer att bli fruktansvärt administrativt tung om ni överväger den. Så att har ni fler än 25-30 elever, så släpp den varianten och gå mot API-varianterna istället. Så där rekommenderar jag push. Så provisionering, det handlar mycket om information. Och information känner man till ute i skolorna. Så att det är väldigt mycket ute i skolorna som man egentligen hittar hjältarna i att få det här att funka. Att det blir bra information. Jag tror att man kommer att provisionera per huvudman sammantaget allting. Men det är ute i skolorna som man gör kvalitetskontrollen och ger en tumme upp inför provisioneringen. Att nu är det klart, nu är informationen korrekt. Så där behövs det ett samarbete och en organisation och ett arbetssätt på rutiner inför provisioneringstillfällen så att man ute i skolorna vet att man har det ansvaret så att kontrollera de här uppgifterna, att man inför en provisionering också berättar vad som kommer hända och sedan att man vid ett gemensamt tillfälle då för över de här uppgifterna. Men det kan bli lite tricky så att det inte bara är en teknisk sak utan här gäller att hitta bra rutiner och ansvarsfördelningar ute i skolan. Jag tror inte att man varken centralt i organisationen i en friskola eller på en barn- och utbildningsförvaltning klarar av att göra den kvalitetskontrollen utan det behöver vara ett samspel däremellan. Rutiner, ansvar, informationskvalitet. Så att mycket handlar om det i det här flödet som rör provisioneringen. Inloggning är väldigt teknisk kan man säga så det är väl skillnaden mellan de två. Andra programvaror, andra flöden, annan information. EPPN är det som binder ihop de här två. En sak som ni behöver hålla koll på, det är att EPPN behövs både för inloggning och provisionering. Så ni behöver en EPPN-lösning som stödjer båda flödena. Så att när ni nu avropar tjänster för respektive, se till att ni får en EPPN-lösning som stödjer både inloggning och provisionering. Och jag säger det för att jag märker att leverantörerna drar åt lite olika håll hur man ska lösa det här. Hur man skapar och genererar EPPN. Det finns fyra sätt som jag har stött på. En lösning som bygger på att vi lägger in det i användarkatalogen, i AD till exempel.
som ett nytt attribut. Och så synkar vi över det till elev- och personalregistret. Det är första varianten. Men man lägger in det i sina register. Och så har man en synkprogramvara som ser till att det här kommer in. Som är kopplat till on-offboardingen. Den andra registerlösningen, den går lite åt andra hållet. Man lägger in EPVN-et först i elev- och personalregistret när det kommer in en ny elev eller lärare eller liknande. Och sen synkar man över den till AD så att man synkar åt andra hållet. Så att register och synk är en typ av mönster som jag har sett. Det finns begränsningar i programvarorna i en del elev- och personalregister som jag har sett. Där det inte går att ta emot vissa typer av data eller det går inte att bygga ut datamodellen. Så det gäller att se om man vill gå registervägen om det verkligen finns den möjligheten. Så beställer man en EPPN-lösning från inloggning så är det inte säkert att den funkar sen för provisionering. Så håll koll på det där. Variant nummer tre som jag har sett, det är att IDP-leverantören har en tjänst, en EPPN-tjänst. Så att man lagrar aldrig EPPN i registren, varken i AD eller i elev- och personalregistret. Utan EPPN skapas dynamiskt i IDPN. Genom att använda tillgänglig information, till exempel en user grid. Där man bara lägger på ert DNS-namn så man får en korrekt IDP. Sedan har den ett API så att provisioneringstjänsten kan skicka över ett personnummer och få tillbaka ett EPPN. Och så tillvida få ett EPPN till sitt flöde. Så det behöver aldrig lagras i AD eller i elev- och personalregistret med det mönstret. Utan man hanterar det dynamiskt och tillgängliggör det med API-er. Fjärde varianten det är att provisioneringstjänsten har motsvarande EPPN. API och EPPN-tjänst som lagras dynamiskt. Så fyra olika sätt och vilket av de sätt som är det bästa det kan jag inte svara på. Men när ni avropar de här tjänsterna och har möten med leverantörerna så behöver ni säkerställa att den EPPN-lösning som erbjuds funkar både för inloggning och provisionering som ni märker. Det kan ju vara så att er IDP inte kan hämta ett EPPN via ett API. Ja, då går det inte att ha den lösningen där provisioneringstjänsten tillhandahåller det. Eller att provisioneringstjänsten inte kan hämta EPPN via API. Då har man ju samma utmaning och problem där. Så att det som jag hoppas händer här under hösten det är ju att leverantörerna går samman och pratar ihop sig om hur ska vi lösa det här så att det fungerar för så många som möjligt. Så ha med den delen. Lite kort om arkiv. Ni kommer att behöva arkivera fortsättningsvis också hos er. Digitala nationella prov är inte 100% digitala. Vissa saker finns på papper och ska arkiveras av er. Så att ni kan inte lägga ner de arkivdelarna utan de måste ni ha kvar. Lite kort om skolans utrustning. Om vi tittar på den också, då är det några saker som ni behöver jobba med, som ni behöver känna till. Jag tänkte bara nämna det lite kort. Men om ni inte har managerade digitala enheter så är det läge att sätta upp det nu. För det är saker som behöver styras ute på datorerna från centralt håll. Inte minst när det gäller nedlåsning av de digitala enheterna. Och har ni tillräckligt många så går det inte att springa runt och göra det manuellt. Utan nu är det ett läge att sätta upp managerade digitala enheter om ni inte har det. Och dessutom göra dem domänanslutna så att single sign-on fungerar när man loggar in på sin dator. Har ni inte de grejerna, det är dags att göra det nu. Lokalt nätverk, internetkapacitet. Det finns bara ett sätt att se om det funkar, tycker jag. Det är att sätta sig i klassrummet och se hur funkar det där. Att bara titta på vad som står i avtalen med internetleverantören eller med vanlänkarna, det räcker inte. Utan se till att ni har några referensskolor i grundskola och gymnasium där ni gör ett besök på plats under en situation som är provlik, alltså det ska vara många som är uppe och kör samtidigt och det ska vara fullt stök ute i korridorerna. Då tror jag att ni får ganska bra mätvärden. Men gå ut dit för att visa sig ute i klassrummet och prata med lärarna. Ni kommer att lära er så mycket om hur det faktiskt fungerar där ute och saker som ni inte visste om att de hade problem med. Så bygg upp ett samarbete med skolorna, använd referens. Skolor för det här. Så att det är en del att tänka på som ni märker.